Unibet, check. Unibet, dude, inside, yeah. Jag blev inbjuden av Chelsea när jag var 13 år och provspelade där. Och då så kände jag att jag var ganska duktig. Sen så kom chansen när jag var 16 då och gått till Arsenal. Och då tog jag beslutet att gå dit och det har gått ganska bra hittills. Och nu nästa steg här i Midtjylland. Ja, jag blev inbjuden på ett provspel där 3 gånger då. Och gjorde en jättebra match och sen så gick det bra. När jag var där och de gillade mig och sen så bjöd de över familj och så vidare. Och så flyttade jag över dit då. Det var ju riktigt stort att få dra på sig A-lagströjan liksom i Arsenal där för A-laget. Absolut, det var riktigt stort att få spela med de stora spelarna och ja, representera ett A-lag i Arsenal där liksom. Det var riktigt stort. Men där har jag lagt lite bakom mig, jag lärde mig från där och nu är fokuset här. Cristiano Ronaldo. Ända sedan jag såg han första gången med Sporting Lissabon mot Man United har jag diggat han 100% och han är min favoritspelare och jag kollar nästan varje match med han i Madrid. Alltså det är ja, världens bästa fotbollsspelare. Han är på en egen nivå tycker jag. Han liksom, när han känner för det så gör han 3 mål och när han känner för det gör han 1 mål. Han är en annan klass liksom. Nej men jag vill ta en startplats här och jag har inte spelat mycket A-lagsfotboll så alltså jag ser fram emot att representera Midtjylland här och spela A-lagsfotboll och få den erfarenheten och sen även spela i A-landslaget om några år kanske eller och spela i en toppklubb i Europa absolut. Men nu fokuserar jag här som sagt. Nej men som sagt det är att spela för mycket matcher och få A-lagsmatcher och ja, få erfarenhet och spela inför mycket folk och mot ja, vuxna liksom i A-lagsfotboll så det ska bli riktigt kul.